Ja, hej Charlotte, det här videon gör jag för det vi pratade idag om, det här prospektet som du hade. Och då tittar jag på en hemsida som jag tycker är väldigt fin och vacker ur ett designmässigt perspektiv. Men det är en sak som jag tittar här som jag tänkte vara värt att notera. Och det är att när man ser det här, jag som köpare då, tittar på den här videon, klickar på den. Och sen klickar jag på den här pilen som då måste betyda spela upp. Jag personligen skulle då vilja ha det ännu mer tydligt med att ha en liten kort text under pilen. Att spela upp videon eller bara play, vilket oftast används i svenska nu för tiden. Om man nu spelar upp där. Hej, Marielle Andersson heter jag och jobbar på Mäklarringen Nacka. Vi har ny bostad till salu. Kan det här vara någon? Det fungerar bra, så fick in en snygg bild på Marielle pausats läge också. En sak är att jag vill trycka nu på fullskärmsläge. Men det går inte, jag kommer då att klicka på den här menyn under. Jag behöver då trycka ner den här menyn och sen kan jag trycka till fullskärmsläge. Ja, det kommer inte ens nu. Den kanske inte tillåter att man... att man spelar upp i fullskärmsläge på den här Firefox anledning. Det här är någonting som som jag rekommenderar då. Att man tar upp med den som bygger hemsidan. Det finns ju vissa saker att när man har det här så ska då menyn för uppspelningar skjutas upp. Så den kommer ovanför menyn. Så att jag som tittar på webbsidan inte ska behöva tänka på hur jag kommer åt menyerna för videon. Och sen vet jag inte varför den här inte vill gå upp i fullskärmsläge, men den ska den göra i alla fall. Men det var bara lite tankar jag hade på den här.